Hej på er! Hej alla och välkomna! Idag spelar vi äntligen in vår 500k-special och det gör vi i Husbysäteri, stället där vi gifte oss. Ja, Husbysäteri är ett av Sveriges mest hemsökta ställen och ligger till och med etta på Paranormal. Och här ska vi övernatta i natt. Inte ensamma då såklart, utan våra vänner är inne i stan och handlar, vad är de handlar? Godis, dricka, allt vi behöver för att överleva den här natten. Ja, för det är det man behöver för att överleva ett spöke, sen är det godis och dricka. Nej, men vi har fått med oss nästan alla våra vänner, fast en söndag och folk ska till skolan och jobba så vill de ändå hänga på. Så vi har med oss mina bröder, Krille och Jacke. Vi har med oss Gustav, vi har med oss Johanna, vi har med oss Tova, Alex, Tobbe och sist men inte minst vår kameraman Daniel. Nu tror jag fick med alla i alla fall. Ja. Och just nu är vi ensamma här i slottet, för nu är det i alla fall tänt, men sen när alla kommer så kommer vi släcka ner och leta lite spöken, tänkte vi. Men vi tänkte innan de kommer tillbaka så tänkte vi visa er alla rum där vi ska filma och sen lite historia här, vad det är som har hänt här egentligen. För det är ju faktiskt folk som har dött här. Nej. Jo, det är det visst. Va? Ja, det var en greve som slog ihjäl en torpare här. Wow. Wow. Men ska vi sticka iväg och visa dem lite eller? Mm. Då drar vi. Det här är nog det svåraste klippet vi någonsin kommer att spela in eftersom vi har tagit med varenda kamera vi äger och varenda minneskort och typ varenda jävla sladd och mikrofon vi äger. För vi ska nämligen sätta upp kameror i alla rummen och är inte vi i rummet så kommer jag ändå se på inspelningen imorgon om det har hänt någonting. Så vi kommer att rigga i varenda rum, sen har vi tagit med oss ficklampor så vi kan se någonting sen, för vi kommer att släcka ner hela slottet och den funkar det, perfekt. Vi har med oss min skottsäkra väst. Jag vet inte om den funkar så jättebra mot spöken dock, men den är alltid med när vi hittar på aktiviteter. Och sen för att göra någonting väldigt extra så har vi hyrt en värmekamera. Och den här kostar närmare 500 000, så jag är livrädd för att använda den här eftersom vi bara hyrt den. Så går den sönder så får vi betala den helt enkelt, så det hoppas vi att den inte gör. Och med den här så kan man alltså se spöken. Ni kommer se senare i klippet, för jag kommer klippa in inspelningen från den här, förhoppningsvis, om jag får det att funka. Men förhoppningsvis så kommer den ligga med så att ni får se hur det funkar. Och sen har vi med en drönare, jag vet inte varför. Vi har med lite andra kameror och sen, ja, det är ungefär vad vi har här. Så jag tänkte att Jonna ska få visa vad hon håller på med. Här har vi då riggat upp med en liten hörna där vi kommer synka. Så ifall det är någonting som hörs eller någon som ser någonting eller någonting, så kommer den sätta sig i stolen och prata till den här kameran om vad den har sett eller hört helt enkelt. Så här kommer vi studiolamporna stå på och kameran hela tiden. Så jag hoppas verkligen vi kommer till användning av den här lilla platsen. Då står vi i biblioteket där vi har alla våra grejer. Där Jonna precis visade vart vi håller på att synka eller vad det heter. Och här i biblioteket så kommer vi inte jaga så mycket spöken. Utan det här kommer vara vår plats där vi har all vår teknik. Där vi kommer ha all mat och dryck. Där alla kan gå och hämta och sånt. Men tänk om spökena tar vår teknik eller tar vår dryck och allt där. Ja, då får vi skicka en faktura sen. Ja, nej, men vi ska gå vidare. Vi ska kolla på alla rum vi sover i, tänkte jag. Mm. För vi ska sova i det värsta rummet. Vi har valt det värsta med flit och det är alltså nummer 3. Så vi sticker väl bort dit först, eller? Yes. Då drar vi. Då var vi i rum nummer 3 som är ett av de mest hemsökta rummen i slottet efter biljardrummet. Och här har jag och Jonna valt att sova också. Vilket kanske inte är så jättebra val, kanske. Tova ska sova med oss också här inne. Ja, 3 blir vi i alla fall i rummet. Och här är alltså folk som har fått sin säng bäddad, fast det inte är någon som har bäddat den, utan det är ett spöke eller en våna som har gjort det. De har hört någon städa och allting, så att det är väl en hemtjänstperson som har städat. Städerska då? Hemtjänst. Som har städat här helt enkelt. Ja, och folk har sett vålnad efter någon som ser ut att gå och städa här inne. Så vi får se hur läskigt det blir här. Och här kommer vi hålla lite extra koll i natt. Vi kommer sätta upp en kamera så vi kan se vad som har hänt här i natt. För jag vet inte fan om jag kommer sova här inne. Men jag har i alla fall valt det här rummet. Och slottsfrun, hon som gav oss nycklarna. Vi bara, vi vill ha nummer 3 för det spökar mest där. Hon bara, lycka till. Hon är livrädd. Hon visar sig inte här på kvällen. Hon är aldrig ensam här och skulle aldrig hela sitt liv sova här. Nej. Nej, hon är livrädd helt enkelt. Så jag blir nervös bara där. Ska vi gå vidare eller? Det gör vi. Då sticker vi. Hörde du det till? Ja. De kommer inte höra i kameran för att micken är riktad mot oss. Ja, men jag dör ju. Jag menar inte till kameran nu. Jag menar ju att jag faktiskt dör. Shit.
Ja, just nu som sagt var ju vi själva här uppe nu, så nu är jag jäkligt rädd. Så vi går igenom det här väldigt fort. Vi i alla fall som sagt var i korridoren där det låter massa ljud på nätterna. Här ligger alla rum man sover i, där vi kommer ligga. Så jag tänkte att vi går bort till biljardrummet nu. Jag ser att du är jätterädd. Vi kör igenom det här snabbt. För vi vill att ni ska få reda på hur det ser ut överallt och lite historia. Ja, alltså jag vågar inte röra mig. Ja, jag hörde också det där. Men vi sticker vidare. Det här är alltså biljardrummet och här inne känner man verkligen någonting, att det är någonting här. Och här står då biljardkulorna i hopp som vi har lagt dem till en trekant. Och det sägs att de brukar liksom ligga huller om buller när det har varit någon här. Ja, när de kommer tillbaka på morgonen, de som äger det här slottet då, så kan bollarna, om de har legat här dagen innan, ligga i hålen eller tvärtom, att de har blivit upplockade igen. Mm. Och det är alltså någon vålnad som har pillat lite här. Ja, det kanske låter jättemässigt att det är ett spöke som ändrar biljardbollarna, men jag tycker det är jävligt creepy när man är själv i det här slottet och sen vet man att det händer så jäkla mycket i det här rummet, för det är alltså det mest hemsökta rummet i slottet. Och det är ofta biljardkulorna rör sig också, har jag hört. Ja. Och sen har det även hänt att det här bordet, det står så nu att det har stått sådär och ingen har rört det. Nej, sen är det någon som har dött här inne i rummet på 1600-talet också, tror jag. Mm. Så det är väl därför vi kan spara. Den blev dödad till. Ja, den blev faktiskt dödad här i rummet. En torpare utav en greve på 1600-talet, tror jag. Mm. Men här kommer vi hålla stenkoll i natt och ha kameror. Och nu har vi lagt ut biljardbollen så här i en trekant, den vita framför och sen stöten här. Mm. Och sen får vi se om det har rört sig. Och jag kommer säga till min bror när han kommer att han ger fan i bollen här. För han är så jävla klåfingrig. Ja, och jag hoppas verkligen att kameran inte dör om det här någonting. Ja. Och nu ska vi gå vidare till ett rum med lite soffor och sånt där man har sett någon gestalt sitta. Två gestalter, greven och grevinnan. Jag hörde det. Mm. Ja, vi sticker iväg lite eller? Ja. I just den här soffan sitter alltså två vålnader som är greven och grevinnan. Och jag tror inte de gör så mycket mer än att folk bara har gått i korridoren. Korridoren är alltså bakom kameran sådär. Alltså man ser verkligen hela hallen. Och då sitter det två personer så här. Jag gör det skiter på mig om jag har sett någon bara sitta i soffan alltså. Så man kan alltså komma upp för trappen och sen kolla in i det här rummet och se två personer sitta där. Mm. Och det är det jag vill fånga på värmekameran, om det sitter två personer här. Mm. Nu är ju slottet gigantiskt mycket större än där vi har filmat nu, men vi känner att vi vill inte tråka ut den här videon med att gå och visa alla rum, utan ni har fått se lite där det händer som mest. Men självklart kommer ni få se resten av slottet när våra vänner dyker hit och vi börjar vår riktiga spökjakt och släcker ner slottet. För just nu så har vi ju de mesta lamporna tända. Mm. Men sen kommer det bli kolsvart. Så då kommer vi gå över till night vision på kameran och det kommer bli ganska mörkt. Mm-hmm. Men jag tänker att de borde ju komma nu, så vi går väl ner och försöker vänta och möta upp dem. Absolut. Är du redo? Nej. Låt spökjakten börja. Ja. Okej. Jag vet inte om det här är prank eller något, för de är typ 40 minuter försenade och de svarar inte på mobilen. Visserligen kan det ha hänt, nej, de åkte fan tre olika bilar. Mm. Så fan alla kan inte ha kört av vägen. Så jag tror att de prankar oss. Jag vet inte om de har tanken att vi ska få vara ensamma här i natt eller något. Nej, med tanke på att alla utan mig åkte också. Ja, men det var ju för att vi skulle spela in och ha lite tystnad med intro där. Ja, men så där kan jag ju förstå. Ja. Men i alla fall, de borde vara tillbaka för länge, länge sedan. Nu kommer de! Nu är de här faktiskt! Tja! Det gick snabbt! Mm. Det gick väldigt snabbt! Hej, hej! Tja! Fan vad kallt det är ute då! Snart som fan! Det var kallt! Det är minusgrad! Vad har handlat? Vad har handlat ni? Kläder? Det var ingen panik! Stöldgods! Stöldgods! Yes! Tja! Har ni en jacka på? Nej, det ligger delen! Tja! Tja! Bra, tänker jag. Ja, det är bra. Alltså, ärligt, det är också. Det är jäkligt. Kolla inte på mig, det är grannen. Ja. Är det det? Ja. Ja, men okej, okay, vi har en jävla. Men vad fan, ärligt, har ni varit på allting? Det där var faktiskt Krille. Nej, jag äter inte. Krille äter inte sånt där. Nej. Okej, det är jacken. Men vad fan, det här är ju också. Det är jacken. Ja, den där är jag. Ja. Skitsamma, vi ska samlas där uppe, gå igenom lite. Ja. Och sen kommer vi släcka ner direkt. Mm. Okay. Eftersom ni är så försenade. Ja. Så uppåt över. Det är skitdåligt väg. Ja, men vi slänger ner här. Ja, släng tillbaka. Nu ska jag låta lite seriös och jag hälsar er välkomna till Husbysäteri där vi ska övernatta i spökhuset här i natt. Nej, varsågod, jag skojar. Jo, vi ska ju det, men jag ska inte vara så seriös. I alla fall, vi har delat in i grupper eftersom ni pratar så extremt mycket. Och du, Krille, vet ju precis vad jag menar. Ja. Jag vet att jag tar på mig den. Ja.
Så istället för att ha 12 personer som går omkring och vi alla bara pratar i varandras mun så har vi delat upp i 3 grupper som kommer besöka olika delar av slottet. Och om ungefär en halvtimme så kommer vi släcka ner så det blir kolsvart här. Och grupperna ser ut så här då, att det är Jonna, Tova och Johanna. Låter det bra? Ja. Yes. Eftersom ni trivs ihop med varann. Tova vill inte vara med mig, sa hon. Mm. Nej, jag tror inte. Hon hade förklarat. Och absolut inte Krille. Nej, okej. Vi har grupp nummer 2. Vi har Gustav, Krille och Tobbe. Och vilket jävla jävla. Jag ville ju inte heller vara med Krille egentligen. Nej, jag vet. Alla har ringt mig innan och smsat och sagt att de inte vill vara med Krille. Men någon måste ju vara med Krille. Jag kan ju vara själv annars. Jag kan vara med dig. Där snackar jag fucking brotherhood. Och sen har vi grupp nummer 3. Det är då jag, Jacke och grannen Alex. Jag vet inte varför någon har skrivit grannen. Fast du är ju fortfarande någon annans granne. Ja, nej. Jacke, bort med kameran. Och vad betyder då stjärnorna? Stjärnorna betyder att det här är ledarna i gruppen. Eftersom ni är så kackliga så när ledaren säger nu måste vi vara tysta för vi behöver filma det här och saker så får ni lyssna. Och det gäller också först och främst Krille. Sen kommer varje lag, ska vi se vart jag hittat, få en ficklampa. De funkar bra. Den får ledaren eller? Ja. Den funkar bra, ska vi testa den. Också bra. Så, ledaren får den. Den går till Gustav. Och till Jonna. Ja, det kan jag till Johanna. Hon behöver den. Johanna behöver en ficklampa. Och sen då till mig. Oj, den var lite starkare. Du får ansvara för den. Va? Och sen... Va? Han blev inte så jävla förvånad. Och sen har vi då rum till er. Rum nummer 1 är Gustav och Johannas. Där sover ni i natt. Rubbas fint. Ja, så vi har inte samma grupp. Vi sover inte ihop som vi har i grupperna. Nej. Eftersom där har också folk klagat Krilla, han rör folk på nätterna. Krille kommer sova i källaren. Ja. Rum nummer 2, är det Krille och dem? Ja, då kör vi. Jag vet inte. Krille, Jacke och Alex. Tack så mycket. Kör vi där rummet, varsågod. Rum nummer 4. Har vi Tobbe och kameraman Daniel. Mysigt. Ja. Och vi har rum nummer 3. Och sen sa jag redan till att du fick inte pissa utanför toalettstolen igen. För det hade varit jättemycket kiss en städerska hade fått torka sist. Och du dricker inte avloppsvattnet heller. Nej. Men några frågor på det? Nej, vi är där. Nej, vi kör den igång igen. Vilka är de där två? Ja, just det. Jag glömde jag säga. Sorry. Det där är då konstiga bloggen. Kanske några vet vem det är. Han håller också på med YouTube. Och där är hans flickvän som är Fredriks dotter. Fredrik som då äger det här huset vi sätter i. Så hon vet vart alla strömbrytare sitter, vart alla rum ligger och lite historia. Så henne har vi lite hjälp där. Vi tänkte att vi, ifall vi behöver någonting så vill vi ha någon som kan hjälpa oss helt enkelt. Mm. Ja, det låter ju vettigt. Vet du vart maten är? Ja. Nej, men då kör vi igång. Packa upp kameror, utrustning ni behöver ha med er och... Kolla igenom era rum, skulle jag vilja säga. Ja, kolla, packa in i rummen först kan ni göra. Ja. Så ska jag fixa utrustningen så möts vi där nere och släcker ner sen. Ja, vi kan köra igång då! Är vi redo, grabbar? Ja, in i sviten då. Fint det var. Asfint. Vad fan, här inne är ju ett rum till. Nej, vad läskigt. Fett äckligt alltså. Går det låsa den här dörren? Jag vågar inte ha den. Här inne har jag hört att det har hört ljud för folk som har sovit där. Slut. Jo, jag har det på allvar. Va? Ja. I det här rummet? Ja, inifrån där när folk har legat här och sånt. Nej. Jo. Du snackar ju. Ja, jag tycker vi stänger den där. Jag vill inte ha den uppe. Nej, då stänger vi den. Men annars var det fint. Det här var ju skitfint. Vi stänger den. Jag tror vi har det finaste rummet. Det hänger där. Det hänger i vägen. Ta bort det. Du förstör dörren. Jaha! Är det någon som vet vart elet tagit det eller? Nej. Och så ja, Jacke, där finns det ett bakom sängen. Mm, bra. Ja. Fan, var inte det någon svit eller? Jo. Ja, om man har gjort det fina. Det där ser ut som en jävla riddare. Ja, det här ska ju färdas av 1800-talet. Typ. Ja, 1500-talet skulle jag nog säga. Ja. Kommer du ihåg det där, Jacke? Ja. Ni bodde på Bjalbovägen. Nej, så var precis bredvid tovan. Ja, så man skulle sätta sig såhär. Ja, det ser ut som det gör. Ja, faktiskt. Nej, men det här kommer nog bli intressant faktiskt. Du, Krille, du tar inte på mig natten. Nej, jag lovar att Jocka inte tar på någon. Alex kan sova i det där rummet. Ja, nej, jag sover där. Och jag kan säga att vi kommer stänga in dig om du gör det. Du upp mot oss. Så det är 50 stolar för och grej. Ja, 400. Ja, men det här blir nog jättebra bra. Jag tror det blir kul då faktiskt. Ja, nervös faktiskt. Jaha, då har vi kommit till slottet här nu och som ni ser så har jag fått vårt fina rum här.
rum nummer 2. Som jag ska dela med kameramannen Daniel. Hon kan inte prata med så mycket eftersom han håller i sin kamera. Vi måste släcka ner nu. Ja. Samling ner, nedsläckning. Jag har i alla fall med en värmekamera som vi ska filma lite grann med. Så ja. Vi hörs. Ja, nedsläckning. Här är vårat rum då. Ja. Så jag och Jocke kommer sova där. Och sen tänkte vi att du får sova här. Yes. Och om du blir jätterädd, ja, så får du sova med oss. Ja, jag sover där i mitten. Ja, det är hålet bara. Ja. Kanske blir det så att vi puttar ut Jocke här. Ja, så han får sova. Det kan vi göra. Det finns lås här, jag tror att det finns en nyckel. Vi kan låsa in honom här. Ja, också. Kan vi göra. Yes, men ska vi ner till de andra och börja släcka ner. Yes! Livrädd. Precis innan vi skulle gå ner hit och spela in, så först hörde vi kan vara där. Gustav och några smäll uppifrån och Johanna. Och sen typ 2 minuter senare så var det en smäll nere. Då gick vi ner för att kolla och då var det den här som hade vänt. Och alla vi som är på slottet var där uppe då. Så hur ska vi förklara det? Men i alla fall, det här vet inte ni om. Men vi la biljardkulorna i viss ordning. Sen en gång så ändrade Alex för att skoja med oss. Sen när vi kommer upp och ska släcka där Gustav och jag. Så är en kula flyttad, kanske 30 cm, det är inget driv. Och det är ingen som har varit där? Nej, det är absolut ingen som har varit där. Och nu har tydligen den här ljusstaken också ramlat här. Mm. Och den small 2 gånger. Ja. Den här hörde ju vi. Ja, ja det var ju det vi sa. Det var ju det vi sa. Jag sa till er, ingen rör någonting och det gäller dig också då. Alla lägger på handen och svär på varandra. Alltså på riktigt, det är inte... Det här kommer inte gå, alltså. Det här kommer inte gå att övernatta här. Tyst! Nu är det något som har skett. Tysta! Och en sak till kommer inte gå, det är om alla ska springa i klump och bara springa allt vad ni kan. Skärpning nu alltså! Skärpning! Ja, inget sånt där. Alltså, jag driver inte nu alltså. Det här är så rädd jag just nu. Ja, det. Och vi är ändå 10 pers här, alltså alla är lika. Alltså, shit. Vad kallt det blir. Ja. Helvete vad jag fryser. Jonna har värmekamera här, så vi ska kolla hur vad temperaturen ligger på. Ja, men alla går ju i vägen, så då får ju med personerna. Det sjuka är att det bara... Det är 17 grader här inne. Det var 21 innan. Det var 21 innan. Det är innan. Alltså, ja, det är alltså 4 grader kallare än vad det var för 3 minuter sedan. Ja, vi ska försöka komma igång nu och söka igenom det här, men det är jävligt svårt när det är så jävla äckligt och det händer så jävla mycket. Okej, men nu alla svär på allting. Inga rörda biljardkulor, inga jävla musikgrejer på telefonen eller någonting. Svär. Alla svär. Svär på vänskapet i världen. Ja, vi svär på vänskapet. Jag vill inte börja längre utan Gustav och deras grupp kommer börja. Så tar ni översta målningen då? Yes, vi tar översta målningen. Ja, längst upp. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Kom igen, bra där. Lycka till. Lycka till, Gustav. Nu är det alltså kolsvart här i slottet. Vi är först ut för det var ingen annan som vågade gå ut. Det har hänt sjuka grejer. Det har smält på övervåningen när vi har stått ner i foajén. Jag tycker bara det är dags att nu rullar vi igenom rummen alltså och kollar vad fan det är som händer här. Absolut. Nu kör vi. Vi kör bara stenhåll först. Yes, kör vi. 1, 2, 3. Nu är det så här. Den här dörren vibrerade precis. Här inne är det enda stället det är tänt på. På hela slottet och det här inne vi kommer köra våra synkar så där inne står fotokameror och så vidare. Men den här dörren vibrerade alltså precis nyss. Grille, du öppnar och du går in med värmekameran då. Absolut. Ja, ta det här. Varför är det här ute? Det här var det... 17, 18. 17, 18. Gå in. Grille, håll i dörren på en sån här bil. Här är det 11, 10.
Där du kladdrar. Hur kan det vara där? Och du går ner i grader. Ja, och sen upp. Och sen ner. Det pendlar ner. Och nu går det ner igen. Det är ju tecken på att... Vi går in. Åh, känner ni? Oj. Dra åt helvete, vad kallt det var här. Och vi är nere i 11 grader nu. 12, 11, 10, nu får jag rysningen. Nu har vi kollat läget i det här rummet. Vi går vidare till nästa. Här är det, är någonting här inne. Det är 11 grader kallt här inne. Här inne. Fan, är det kallt på riktigt? Ja. Riktigt jävla kallt. Något är det som det pendlar något. Från 20 grader till 11. Det finns ingenting öppet där inne. Ska den öppna sig lite? Nu kan den inte åka upp. Så. Vi får hålla koll i dörren när vi går in. Exakt. Kom ihåg vilka dörrar vi öppnar och vilka dörrar vi stänger bara. Den där, den står där. Ja, helt spikrakt. Den rör sig inte bekant. 20 grader. Kom igen, rätta till allting. Så att vi vet vad kolla här innan någon har suttit här. Nej, den är så där. Det här är alltså inte det värsta rummet, utan värsta är borta vid biljarden och dit kommer vi snart. Ja. Här var det 30 grader nyss. Oj, nu går det ner till 11. Då är det något här inne. Ja. Kom igen. Nu pendlar. Har vi riktigt tur kan vi få med något nu. Hallå, Gustav här. Vi kommer med fredliga avsikter. Ja, det gör vi. Vi vill absolut inget till och vi kommer inte vara kvar över natten. Nej, där kan du fetla om. Jag har bokat ett hotell på OKQ8. 19 grader. Det sägs att de brukar bädda rummen av sig själva. Ja, alltså av sig själva. Helt seriöst? Ja, de pratar om det att städerskan kan komma efter att ha varit ett gäng med folk. Och sen kan de komma in och här inte städat. Och sen kan de gå ut, ta sin bang och komma in igen. Och då är det helt städat. Det har hänt flera gånger. Ska vi ta rum 3? Ja, vi tar rum 3. Det här ska vara, men rum 3 sägs att det ska vara en av de värsta rummen. Mm. Dags att vi rullar in där. Vem är det som har rum 3 av alla? Jocke och Janne. Ja, det är bra då. Mm. Jag ställer upp dörren så att den inte kan hålla. Mm. Tyst. Var det någon som duschade? Ja, det var garanti på att något gick förbi. Det lät fan som någon vissla. Som det var något där. Ja. Det är lugnt i rum 3. Vi går vidare. Ja. Gör så här, Gustav. Är som de andra. Så gå. Nu är den här dörren stängd här. Mm. Okay. Där kommer Daniel veta att den dörren är stängd. Mm. Ja, det var bara den. Det var den kul att flytta. Mm. Det var kul att flytta. Lägg den där, så säger vi till dem om vi kommer ner att vi har lagt i ordning alla kulor nu. Mm. Ni ser, ni kommer upp. Här inne sägs det, inne i biljardrummet, att det har hänt att biljardbordet till och med har vridit på sig. Okay. Alltså, de har kommit upp hit utan att det har varit någon här när det här har varit nedstängt. Och biljardbordet har alltså vridit på sig och bytt håll. Det är sinnessjukt. Tacka Gud för att inte ha gjort det idag. Ja, det låter ju helt sinnessjukt. Verkligen. Här nere så sitter vi här, det här är helt sant. Ja. Och helt plötsligt bara... Låter det som det blåser där inne, alltså jättestarkt från ingenstans. Och vi var kända på dörren och det kom ingen blåst eller någonting. Men det var jättekallt här nere alltså. När vi gick upp i biblioteket förut så var det 20 grader utanför. Sen öppnade vi dörren och gick rakt och var det 11 grader. Och vi frös så in i helvete alltså. På riktigt? Ja, vi bara rör så. Det var 7 grader här just. Tyst. Där mot vid den där jävla dörren alltså. Jag får kalla kårar av just den där dörren. Jag känner på dörren. Stå still! Stå still! Vad håller ni på med? Det var det var 5 grader när det där hände. Okej, medan killarna var uppe på våning 3 så satt vi här nere i den här salen. Och allting är frid och fröjd när kameran är på. Men så fort kameran stänger av sig så låter det som att det är alltså världens storm utanför. Ja, det blåste i mitt öra. Så det var som att vinden var i örat och det var svinkallt. Ja. Och sen tar Jonna upp värmekameran, riktar häråt och bara bam så bara sjunker. Den bara går så här först och sen så bara går den från 10 till 5 grader så. Ja. Direkt. Det är sjukt. Och vi har känt vid dörren och det blåser liksom ingenting. Det blåser ju inte in kallt. Nej. Och nu är det du och jag som har grannen som ska... Det kommer bli sjukt läskigt här faktiskt.
Ja, mot våning två. Ja, mot våning två. Lycka till. Vi tänkte ta våning två nu, eftersom de har tagit trean. Mm. Nu är det dags att söka igenom våning två. Mm. Helt jävla kolsvart och värmekamera. Men det värsta är, så fort vi filmar, då händer ingenting. Nej. Och sen när vi stänger av den där jävla kameran. Ja, det är då allt händer. Ja, det är jättesjukt. Det är så typiskt. Så off-cam grejer alltså. Ja, men det är som att, att spökena liksom vet när det är något elektriskt. Ja, det är jättesjukt. Men vi börjar, det här är då matsalen va? Ska jag vill tillägga att jag är lite sjuk. Så att jag kanske ser lite tråkig ut, men det får ni ta. Ja, ser lite tråkig. Lite vissel. Ja, men jag är lite vissel, lite hänger, febrig och då, men... Okej, Alex. Ändå igång till klampan. Då går vi in i första rummet här. Det är det är jättesjukt, för brasan visar att det är jättevarmt. Va? Det är 35 grader inne i brasan. Men det är ju ingenting där. Nej, men det är 35 grader inne i brasan. Vi går fram och känner lite på brasan om det är varmt. Ja, men den är jättevarm här. Ja, kolla här. Det är över 30 grader inne i brasan. Va? 33 grader, 34, 35, 36, 37. Jag ska gå fram och känna på plåten om det är varmt. Kolla, det lyser så in i helvetet där inne. Jävlar. Ja, jag går fram och kollar på plåten om det är varmt. Vi ska kolla på glöden här, eller det är ingen glöd, men på kolen. Och se om det är varmt med. Alltså det avger att det är supervarmt där inne alltså. Nej. Nej. Den där har inte brunnit på flera timmar, inte ens en dag. Gallret då, inte det minsta. Nej. Väggarna där inne då. Vad sa du? Väggarna där inne. Nej, det är kallt. Det är kallt. Så här, alltså titta, det bara lyser. What the fuck alltså. Det här pianot har då gäster hört låta på nätterna. Shit vad läskigt. Ja, ska vi våga upp och spela? Nej, vågar man då? Jag kan. Gör det väl. Liksom. Du kan ju spela. Vad fint det blir. Jocke, hur varmt är det där med den gamla kaminen där uppe? Du... Vad var det där? Nu hörde jag någonting. Vad var det där, Jocke? Jag vill inte säga för shit vilka kalla korrar jag fick. Temperaturen är 10 grader kallare där. Det var någon som gick där inne. Det är 10 grader kallare där inne. Ja, jag sa ju till dig, varför är det så kallt här, sa jag nyss. Det är 10 grader på riktigt kallare där inne. Och jag tar kameran nu och kör in där. Det är 12 grader där inne. Gå nu, Jocke. Det är 12 grader i rummet där inne, det är 17-18 här inne. Det är vägen, jag ska prata. Där. Jag stänger av för att spara lite batteri. Det läskigaste är att det här är Gerinas gamla sovrum, berättade Fredriks dotter. Är det? Ja, det är hennes gamla sovrum, de har gjort dem till någon matsal. Så här bodde hon i 50 år i det här rummet. Lys här, eller kör med den där. Här. Det här hörnet. Fan, är det för creepy tavla också? I det här hörnet, kör in handen här. Känner du kallt där inne? Där fick jag gåshud, där kan jag väl inte ens stå där alltså. Det är kallt där? Ja. Här är det kallt. Här är det kallt. Det skiljer 6 grader mellan här och där. Här är det kallt. Det är 17 grader här och 22 här. Den här tavlan var skapligt läskig. Det är ju som en vuxen bebis. Oh, fan vad kalla kåra jag får. Jag bara ryser till. Jag ska kolla en sista gång in mot det här rummet nu. Hur grader? Det är 7 grader mellan de här två rummen. Alex. Här har ju Alex varit och kladdat som ni kan se. Du kan inte låta bli någonting. Nej. Det här är ju fräscht. Vad? Oh, ey! Ey, what the fuck? Den där dörren öppnades nyss. Skojar ni med mig? Hörde du inte gnisslet? Jo, det gjorde jag. Men jag visste inte vad det var. Nej. Alltså, ey, hallå, fram med den där kameran mot den. Ja, lys inte då. För då blir den... Jag tror vi ska backa för att den här... Jag tror att vi ska gå. Den här kameran la av när jag filmade mot den dörren. Vänta du! Kameran la av när jag filmade mot den dörren. Precis samma sekund jag tog upp den här mot dörren du sa öppnades. Så är den dunken. Du ser ju, den är helt svart. Jag har inte gjort ett jävla piss. Graderna funkar fortfarande. Är det någon som vågar gå in och rikta graderna mot dörren? Jag kan göra. Vi hänger med. Det här är sinnessjukt. Vi gick in i det där rummet och du skulle säga något om grishuvudet som var där. Ja. Då hörde jag gnissel och då såg jag den där dörren öppna sig typ en sån här bit. Oh. Här inne känner man sig lite safe, för då har vi den där nödbelysningen vi pratar om. Ja, det är inte så lustigt att ha den här på stället. Nej, men det här var sjukt. Vad hände med bilden? Hallå, varför funkar den här uppe?
Funkar den nu igen? Nej, här uppe funkar den, men det funkar inte här. Det har hänt någonting med kameran. Det hände någonting med kameran när jag riktade däremot. Och det här skrämmer mig inte bara för spökena. Jag vill inte bli ersättningsskyldig för den där kameran. Nej. Nu syns den. Okänd temperaturen är uppe. Alltså jag går inte in. Jag går inte in här alltså. Men öppna den bara så jag får temperaturen. Jag såg inte det. Jag går inte in här alltså. Det gör jag inte. 30, 20. Alltså det blåser. Alltså det har hänt något med kameran. Ja. Vi måste. De andra kommer fan inte ens tro på oss, för det här var det sjukaste. Vi står i köket och en dörr åker upp. Kameran går sönder när jag försöker filma åt det hållet. Är det inte problemet fortfarande? Är det inte den då nu? Då är det sjukt. Om den är problemet fortfarande. Vi måste in i köket också. Could not save, there is no memory card. Couldn't save, no memory card. Inte full memory card, utan no memory card. Kolla. Ser du längst upp att det står no memory card? Och för ingen ska tro att vi håller på och driver så ska jag bevisa att det sitter ett minneskort i den här. För det sitter nämligen här. Mm. Och det här har vi filmat på precis som vanligt innan. Och nu sätter jag i det. Bam. Nej. Could not save, there is no memory card. Och jag kan säga att det sättet du vet att spöken i närheten på mest är att teknisk utrustning strular. Ja. Det är inget skoj. Vänta, håll den. Då är det något som inte är bra. Ja. Bakom de där dörrarna. Jag vill in det här i köket och känna och bara vi måste se. Vågar du gå själv då? För jag går inte med. Jag kan hänga med. Ska jag ta ficklampan? Vänta, stanna. Nej, Alex, nu drar vi Alex. Nej, stanna. Fuck, det var något gick förbi på skärmen. Jocke, stanna nu. Jocke, stanna. Måste jag sätta det här? Ja, jag såg det här. Stanna. Jag är precis lika rädd för dig, Jocke. Eller som dig, Jocke, nu. Du är precis lika rädd för mig. Nej. Alex, please, alltså snälla, kan vi inte vända mig? Jag är jätteledsen, ni kommer säkert hata mig nu att vi inte gick in där, men vi ska gå in där, men jag vill bara hämta mer folk. Oh. För det här var helt sjukt, jag såg något så jävligt tydligt så gick förbi en blå lila svart skepnad. Ja. Ni kommer inte tro på det här. Nej. Ni kommer aldrig någonsin tro på det här, för det här är det sjukaste jag har varit med om. Jag kan svära på att... Stäng dörren, Alex! Vad finns det på film? Ja. Nej. Då har du inte här. Minneskortet då. Nej. Det här är inget skoj. Nu, jag driver inte med för att skrämma upp oss. Ni vet att det har hänt saker innan. Vi står inne i köket, då glider ena dörren upp. Vi hör det hur tydligt som helst. Jag ska ta upp värmekameran för att se om det är någonting där. Säger det på skärmen och blir kolsvart på värmekameran. Ja. Vi får inte igång den, är helt död alltså. Vi kan rikta mot vad som helst, det är bara kolsvart. Jag känner bara att alla andra har gått utom våran grupp. Vi är mest rädda av alla här inne. Och det känns som att vi verkligen har retat upp dem här. Och jag är jätterädd. Så jag vet inte hur jag ska klara av att gå. För att jag vill inte reda upp någon att det ska bli farligt. Okej, jag är jätterädd och det känns som att jag ska bajsa på mig och mina knän skakar hela tiden. Och man känner ju av, alltså de visar ju starkt att de vill inte att vi ska vara här. De vill ju att vi ska ut nu. Så jag känner jag kommer inte gå för jag har för mycket respekt. Och jag känner att jag vågar liksom inte leka med det här mer. För de har visat så tydligt nu att de vill att vi ska ut härifrån. Våran grupp har inte gått än och jag vill verkligen gå eftersom att det är vårat klipp, det är våra 500 special eller vad det nu heter. Men jag vill verkligen gå, men ingen vill gå med mig, så vi får väl se hur det här slutar. Vi har ett litet problem här då hälften av gruppen vill bryta och åka härifrån. Jag tror inte ni fattar hur läskigt det är. Jag kan säga att jag har aldrig varit så här rädd i mitt liv. Aldrig någonsin verkligen. Men nu ska i alla fall den här gruppen gå, men Johanna kommer inte att gå med för hon har brytit ihop. Så hon kommer inte att klara att gå, så istället kommer Krille följa med. Yes. Så att ni får göra en runda i alla fall. Jag vet inte om ni hjälper. Jag kommer hjälpa bra. Han är manlig igen. Han är manlig. Ja. Kolla vilka bröstmuskler. Ja. Det blir super. Ja. Okej. Okay. Lycka till. Tack för fan. Tack. Okej, jag känner att vi går in i biljardrummet för att jag vill verkligen se om kulen har rört sig igen. Mm. Ja. Är ni beredda? Väldigt beredda. Jag har värmekameran här också. Kulorna ser ut att ligga där alltså. Ja, det var tur då. Jag vet inte varför ni la den här vita kulan. Jo, vi la den förut. Okej. Ja, jag går inte först. Aldrig i livet. Men ska vi ta rum 3? Var det? Åh herregud.
Så är det ju svart där inne också, vet du. Ja. Det här klarar inte jag. Jag går in första, söker du. Ja, du får det göra. Vi hade inte tänkt på något annat. Var mina byxor? Kudden låg inte sådär då. Driver du? Och mina byxor då, men var är de nu? Va? De... Jag svär, jag har mina byxor där. Kudden låg inte sådär. Oh my fucking god. Jag kommer att gråta. Kudden låg inte sådär. Var likadant här. Där, vi plattade till här. Jag och Gustav plattade till här. Det är typ någon som har legat i sängen. Eller? Shit, vilken gåse du fick med. För vi var väldigt noggranna med att platta ner allting. Vad var det för byxor då? Svarta jeans på. Okej. Det är 19 grader här inne så det är ingen temperaturskillnad. Inte just nu i alla fall. Jämfört mot något annat. Det är ganska sjukt att Tovas byxor skulle vara borta. Alltså man ser så tydligt att det är någon som har legat här typ. För här ser man att det har varit fötter typ som har blivit... Alltså som liksom har varit tunga och legat här så att det har blivit nedtryckt. Samma sak på kudden, att någon liksom har puffat upp den och lagt huvudet. Och jag vill bara säga att vi har varit i det här rummet, jag innan Gustav, jag och sen Tobbe. Och vi slätade till hela sängen här för att vi skulle kunna minnas vad som har hänt. Fast så här kan det ju se ut. Alltså ja, så här kan det se ut, men inte så här. Nej. Det är helt omöjligt. Nej. Det där är ju något som har legat där. Och ingen av oss har ens varit i det här rummet. Den enda gången vi har varit här är när ni har sökt igenom där eller när vi har lämnat grejer. Ja. Du och jag bytte om. Men det var länge sedan. Exakt, men vi har ju inte suttit här och bytt om. Utan du bytte om på toaletten och jag bytte om här. Det var jag. Shit, du ger mig hjärtattack för helvete. Ja, men det är skönt att inte ha några temperaturskillnader här. Ja. Men ska vi gå vidare i pappans rum eller? Ja, vi får susa vidare. Jag tänkte att vi tar källaren och kulvertarna. Källaren? Yes. Ja, säkert då. Där kan ju du bo om du vill. Du kan göra det själv. Okej, jag känner att vi klarar inte det här utan vi hämtar alla andra. Sen bockar vi av vinden och köket en gång till. För köket verkar ändå vara det som hände mest. Ja, mest aktiviteter. Exakt, för att nu har vi gått. I rum 3 hade det hänt saker. Men det var inte nu, utan det hade hänt liksom förut. Alltså det var ingenting pågående. Nej, liksom. Så, men köket var pågående, så därför känner jag att vi hämtar de andra. Så kör vi. Och kör igenom en gång för alla. Och se vad som händer. Ja. Låter som en grym idé. Yes. Nu är klockan 05.00 så vi har varit här bra många timmar nu. Och jag är livrädd och tre stycken är redan brutit. Det är Fredriks dotter Maja, vi har Gustav och vi har Johanna. Så det är vi kvar här som står här och vi ska ta en sista genomsökning av slottet. Verkligen hela, vi kommer även gå upp på vinden där Alex har tjatat om sig in i helvete. Och sen kommer vi gå och kolla köket, vad det var där för något. Och Jonna har värmekameran här. Ja, den håller jag hårt, jag kan säga. Du verkar ändå inte så jätterädd. Nej, men alltså, så länge jag håller värmekameran och kollar på allting där så känns det bra. Är det så? Mm. Är ni redan? Ja, lite grann faktiskt. Tobbe livr. Bajsar det med mig. Då söker vi igenom en sista gång. Yes, vilket börjar vi med? Spökarna kanske är snälla nu eftersom vi ändå ska gå efter det här. Ja. Så kanske de är schyssta. Köket då först då. Jag tror de kommer vara snälla. Tror jag. Vi kör. Mm. Finns det något mer creepy än det här dockskåpet alltså? Shit alltså. Vem har ens kommit på att sätta det här? Som inte piggar upp. Inte du heller? Nej, men klockan är ett tag nu. Här har vi då tänt upp lite nu. Men det är kolsvart rakt in där och det här är köket där Jackie och vi såg där och kaminen och allting. Ja. Så nu ska vi in här. Här har vi då alltså vad vi har kört av mest aktiviteter. Det har faktiskt inte varit biljardrummet och så man har känt mest utan det har varit den här våningen. Ja. Jag kan säga att temperaturen på kaminen ligger runt 31. Det är jättesjukt. Mellan 30 till 31 grader. Det är jättesjukt för det är jättekallt där inne. Alltså det där är ingen kamin, utan det där är en öppen brasa. Ja, alltså, ja, vi har känt där inne. Den har inte brunnit på flera timmar. Det är iskallt. What the fuck? Nu har vi kommit på ett system här ifall någon får panik, så nu går vi 2-2. Ja, nu ska vi gå in i det rummet där temperaturen sjönk sist. Så håll koll på temperaturen nu, baby. Ja. Yeah. Det här jävla pianot alltså. Lys på väggen här ska du få se, men så kommer den visa värme från kaminen på baksidan. Det är jättesjukt. Ser du? Nej. Va? Nej, 21 grader, 22. Jacke, det var 29 grader på väggen. 30, 31 var det förut. Det här är jättesjukt.
Men det är ju inte, det är inte kallt här. Det är sjuk, alltså, nej, alltså det sjuka är, alltså jag ljuger inte nu. Hur många grader kallare kan det ha varit när vi var här? Det var iskallt här inne. Det var 4 grader. Ja. Alltså det ligger runt 20-22 här. Det var iskallt när vi var här förut, verkligen iskallt. Och det sjuka är att det känns som att det känns mindre än nu. Mycket mindre än. Mm. Det känns som att det var så jävla mycket mer aktivitet innan. Det har inte hänt någonting på väldigt länge. Alltså det har ju varit riktigt kallt i alla rum som vi har förflyttat oss till. Det, men nu är det nästan varmt så jag vill ta det. Det är jättesjukt. Vi var där nere vid foajén, alltså där man går in där renen stod, där det blev så extremt kallt när det blåste in. Och den var varmt nu. Mm. Det var jättevarmt när jag och Alex gick där inne. Ja, och jag frös när vi var där nere först då. När allting, jag höll på att hända hela tiden. Då frös jag fast jag hade jacka. Jag hade på mig vinterjackan och här inne så vill jag bara ta med den. Ja, jag kände samma sak. Vi får se om temperaturen sjunker ytterligare i det här rummet eller om det är borta nu. Och det här är alltså där rummet vi går in i nu, alltså grevinnans före detta sovrum. Ja, jag förklarade det där förut att de bodde här inne i 50 år eller vad det var. Ingen temperaturskillnad. Nej. Och här inne brukar de vid det här bordet här. Så brukar de ha middagar och ibland då så försvinner det glas och bestick och sådana där saker. Det förflyttas ju grejer. Ja just det. Det är bra att vi har med Jonna som guide nu för hon kommer ihåg allt vad Irene och Fredrik har berättat för oss här. Alltså det är 10 gånger varmare här innan när vi var här innan. Alltså det är löjligt. Det är... Ja, fan här är det koket nu. Ja det är löjligt alltså. Det är koket mot när vi var här. Ja verkligen. Det var ju svinkallt förut alltså. Nu svettas jag till och med. Ja, alltså. Det är varmt överallt. Ja, alltså, nu ligger snitttemperaturen på 22 grader i varenda rum. När vi var här var ju fan nere på 13 grader på vissa rum. Ja. Mellan 17 och 13. Det var ju max 18 grader i rummen. Alltså tidigare. Ja, nu är det alltså 22. Och då var det varmt liksom. Biblioteket var det också jättevarmt förut, så var det iskallt. Mm. Ja, där var det tvärtom. Ja. Där var det varmt innan och sen var det iskallt. Mm. Men lyser det där inne? Men det är nog någon såhär nödutgång. Ah, just det. Åh, helvete. Uff, där höll jag på att bli rädd för jag visste att ingen hade tänt där inne. Inget där inne, baby. Nej, alltså det är jättevarmt här inne. Mm. Okej, okay, då drar vi vidare till köket. Där var det alltså... Hur många grader var det på dörren? Fan, typ det var, 9 kanske. Och det var här värmekameran gick sönder i det rummet sist. Okej, okay. Nu 10, 9 kanske. Ja. Ja, då är det dags att ta sig till köket då. Mm. Det är där de sa att det var väldigt hög aktivitet förut. Ja, då var ju det här minneskortet då bland annat och... hela jävla kameran. Hela värmekameran bara la av. Ja, den bara la av. Så att vi ska gå och spekulera där nu. Det var väl något skafferi med som... Ja, dörren har vi nått upp. Jag ska visa vilken dörr där. Ja, gärna. Den där var svart när jag filmade. Ja. Innan det small till och när vi gick in i rummet så var det typ mörkt mot den där. Ja. Den ligger på 19,7 grader. Alltså så den har alltså höjt 9 grader. Ja, 9 grader har den där dörren höjts där alltså. Okej, vem vill ta modet öppna? Jag kan öppna. Inte jag. Ja, Tobbe, du tar kommandot. Då. Vad är det där inne? En frysbox. En frysbox? Är det här de lagar all mat? Nej. Nej, fan, det, nej. Det här måste vara ett litet kök eller? Ja, här kan de inte laga all mat. Ja, här borta va? Jaha. Där är det visst. Där. Ja, här har vi lite istället kök. Är det här Alex gick in? Ja. Det sjuka är, förut kände man så jävla mycket aktivitet. Man gick verkligen på högvarv hela tiden. Och nu känns det som att jag nästan skulle kunna gå igenom det här slottet helt själv. Alltså det är jättevarmt här inne och det var... Jag känner inte alls någonting alltså. Nej, det är som att det är stendött alltså. Förut alltså så hände det hur mycket som helst. Det vippade grejer och knisslade fotsteg. Alltså ingen vågade gå på toa ens. Nej. Två personer. Värmeskillnader och allting och nu är det verkligen bara stendött. Jag fattar inte vad som har hänt. Nej. Jag tar nog tillbaka det när jag säger att det inte kändes någonting längre. Till och med Jonas har också räckt att de fick hög puls. Alltså det känns som ett tryck i bröstet typ. Det känns som att... Ja. Känner du också? Ja, jag känner exakt det. Nej, det är sjukt här. Känner du samma? Ja, tryck i bröstet. Ja, jag känner mig... Ja, jag känner bara... Jag var direkt rädd. Så jag var uppe hit. Ja. Ja, men det var ju trapporna, Jacke. Nej, men alltså det känns... För mig, jag var inte flås, men det känns som att jag har sprungit. Ja. Min kropp känns som att den har sprungit. Alltså. Ja. Nu ska vi gå in i rum nummer 3 där det som sagt var mest aktivitet av allt. Och sen ska vi bara sitta tysta
och se om vi ser någonting. Och så ska det bli roligt att se sängen som ni säger, för den har inte jag sett den. Men just det, vi visade den. Jag har haft en kamera där inne, men den tog inte upp någonting typ. Nej. Det är jättesjukt, så fort man sätter upp en kamera någonstans så händer ingenting. Så nu ska vi se vad som har hänt när vi inte har haft kameran. Och likadant biljardbordet. Det här rummet har vi tagit bort kameran nu också, för jag har tagit bort alla kameror vi satte ut i och med att vi ska åka hem efter det här. Och vi vill se vad som händer när vi tar bort kameran, för det har inte hänt någonting när kameran var uppe. Nej. Alltså skulle vi inte säga att det är bäddat? Det skulle jag absolut inte säga. Så du såhär? Nej. Nej men skojar, du såg inte ut så här. Nej! Hur gjorde du det? Den här sidan såg ut så här, den var lite så här, men den där var, alltså kudden var... Nej men skojar, är du seriös nu? Ja, kudden, den där kudden var, tänk dig så här, att någon ligger på den. Så här typ, så var kudden, så det, exakt så där, fast den inte... Alltså, det här var ju ännu mer skrämmande att den här faktiskt rör sig. Och sen nere vid fötterna var det typ... Så här och sen låg ner. Jag tror jag slår dig med ficklampan i bröstet. Vem har varit i garderoben då? Nej, vi drar. Va? Nej. Oh my god. Nu drar vi. Nu. Är ni med? Är ni med? Okej, snacka ner lite. Nej, snacka ner. Du såg garderoben och öppna sig i spegeln. Det gjorde jag nog. Vi drar. Oh shit, jag såg ju aldrig vad det var. Jag såg bara att det var någonting. Nej. Tänk om hon, när jag rufsade till. Det ska ju vara... Jag har... Tyst! Ska jag vara den här? Lugna, vänta på Daniel, han har kameran! Lugn. Stanna, lugn! Stanna, var det? Stanna, nej! Kom! Nej, han har inte blivit bra inte. Det var fan någon som skrek där uppe. Lyssna, nej, det var ingen som skrek, det var en stol som rörde sig. Det var en stol, okej, det var kalla, lyssna. Jag tror så här, lyssna. I nummer tre så ska det vara en städerska, eller hur? Ja. När jag rufsade till sängen var hon arg. Ja, jag tror att hon var arg. Okej, då visade hon någonting. Ja, jag har aldrig blivit så rädd. Jag bara vänder mig om och ser någonting i spegeln. Och sen nu när ni ser garderoben så lägger jag upp. Du börjar nästan tjuta så du... Ja, jag höll på att börja tjuta alltså. Nu räcker det. Ja, vi avbryter spökjakten här. Alex, jag vet inte varför han vill gå upp och se någonting. För nu, jag går in. Nej, nu leker vi med saker vi inte ska leka med. Nu räcker det. Vi har fått en varning. Vi har fått en rejäl varning att gå härifrån. Jag tror att hon var jättearg. Jag rusar till sängen igen. Jag nu går vi. Nu räcker det. Okej. Ja, nu går vi härifrån. Vi har våra grejer där. Vi har redan packat som tur var. Sen får vi se på materialet hemma om vi hittar något, ser någonting som vi inte så här. Alltså, men nu räcker det. Vi har fått en rejäl varning att inte vara här längre. Så vi ska absolut gå härifrån. Det där var det sjukt. Det var sjukt. Du får med egna ögon. Ja! Jag kollade på den och tänkte den stängde. Ja, men vi hade ju märkt någonting om den var öppen, för annars hade ju inte jag bara såhär. Annars hade ju inte jag reagerat såhär. Men vad fan, varför den öppen? För att jag vet att ingen, vi har ju inte packat upp några saker. Det här är sjukaste. Nu drar vi härifrån. Tack så jättemycket för att ni tittade och ha det bäst. Tack för den här kvällen. Hejdå! Vänta, vänta på mig! Nej! Jag hoppas ni förstår att vi avbryter här, men jag har fan kört så jävla rädd jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Jag har aldrig någonsin varit så jävla rädd alltså. Och det sjukaste är att jag vet att Johanna skulle aldrig gå in för att spöka för oss. Och de sitter här i bilen. Nej, de sitter i bilen och de har varit där hela tiden. Så det finns inte en jävla chans att någon... Och när alla är i samma rum. Vi var ute för snabbt för att de skulle kunna komma tillbaka. Ja, men det har hänt för mycket. Det har hänt för mycket som inte går att förklara. Jag har ändå varit skeptisk på spöken. Jag har mest åkt på spöken för att jag tycker det är kul. Alltså spännande. Men idag, efter idag är jag livrädd. Jag vet inte fan om jag kommer åka på något mer. Alltså inte... Fuck heller. Alltså det här var sjukt.
Det här kommer ta ett tag innan jag har landat alltså. Mm. Nej, men vi hoppas att när vi redigerar den här videon att vi har fått med material så att vi, alltså, så man det hör är synd att Daniel står med ryggen till så vi såg aldrig garderoben. Men förhoppningsvis kanske det syns i spegeln. Jag vet inte, vi får kolla. Ja, vi hoppas verkligen och vi försöker visa det en gång till då. Jag ska försöka redigera den här så bra jag bara kan och försöka hitta allting. Jag ska gå igenom material på flera timmar. Mm. Fan, flera timmar. 40-50 timmar i och med att det... Jag tror att vi har kört med 8 olika kameror och minneskort. Ja. Det här är sjukaste... Men tack så jättemycket för att ni kollar på den här och tumma videon. Gärna upp för att det här var en specialvideo. Jag har lagt ner galet mycket tid och pengar på alltså. Så tack så mycket för att ni kollade och ha det bäst. Hej då! Hej då!